man bör kalla saker och ting vid deras rätta namn. Check. Det här är vår tid, att ta till gatorna. Apartheid 94 Sydafrika. Det här är Huey Newton, the Rosa Parks, the Kent State, vårat Vietnam. Så låt det höras överallt, ända in i riksdagen. Befria Palestina från floden till havet. Till våra statsminister som saknar ryggrad, tills våran rasseregering får stå till svars för deras backning av en terrorstat. Svär om Palme hade sett oss, hade snurrat i sin grav. Så fortsätt kalla en ockupation för konflikt och låtsas som ingenting av det här är konstigt. Hur många brända barn tills vi agerar? Hur många hindra jäv ska det få kosta innan frågan inte längre är komplicerad? Hur många flyktingläger ska de få bomba? Huh? Hur många flyktingläger ska de få bomba? Shit. Befria Palestina och krossa sionismen, och hela världen kommer känna till vår kamp. Arrestera Netanyahus terrorister och låt folket återvända till sitt land. Befria Palestina och krossa sionismen, och hela världen kommer känna till vår kamp. Arrestera Netanyahus terrorister och låt folket återvända till sitt land. Det man nu gör, det är att plåga människor, plåga en nation för att förutmjuka den. Befria Palestina till sista dagen. Mopi kämpar Israel till sista andetaget. Tills jag ligger där i graven får ni slita min kofia av mig över min döda kropp och genom alla barrikader. Tills Netanyahu inte längre kan slakta en hel befolkning och världen tittar på men ingen vill göra någonting. Och kritiken har färdats som antisemitism, men våra judiska syskon kan se genom sionismens lögner och propaganda. De står på fronten med oss i samma anda, med våra nävar upp i luften för frihet, för Nakba till 67 och 23. För alla syskon, föräldrar och kusiner, för alla kyrkor och moskéer i ruiner. Tills Västbanken och Gaza står upp igen och hela Palestina kan få luft igen. Befria Palestina och krossa sionismen, och hela världen kommer känna till vår kamp. Arrestera Netanyahus terrorister och låt folket återvända till sitt land. Befria Palestina och krossa sionismen, och hela världen den kommer känna till vår kamp. Arrestera Netanyahus terrorister och låt folket återvända till sitt land. Okay. Jag hoppas Kristersson och resten av smutsen i Rosenbad, för evigt kommer plågas av skriken från alla barn. För deras tystnande bomber från USA regnat ner över Gaza och ödelagt varje stad. Eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret.